Jag är konstnär och jag jobbar med att måla i akvarell och akryl. Jag jobbar i en ateljé nära Täby där jag bor. Och ja, jag experimenterar ju ganska mycket, så det är rätt mycket som händer. Väldigt mycket organiskt, mycket färger. Kan du ta oss igenom din kreativa process? Det organiska, det är liksom som en sorts kärna i det jag håller på med. Och de tekniker som jag jobbar i, de kanske också är fördelaktiga till att göra just organiska mönster och känsla. Blad, grenar, kvistar, lite blomliknande. Men jag vill ju inte liksom skriva på näsan exakt. Fast jag, just den här utställningen så flörtar jag en aning. Bara en liten aning med realistiska. Jag har tecknat med bläck. Lite blomliknande, bladliknande former. Och sen jobbat med mina tryck i akvarell och akryl uppe på. Eftersom jag jobbar med så himla många olika tekniker så har jag samlat det lite grann i tekniken som jag jobbar fram formerna i. Så formen är väldigt likartad, kan man säga. Men teknikerna varierar och är blandade, experimentella, mixade. Ja, det är då det är roligast. Du skrapar lite i färgen också, vet jag. Ja, ibland när jag jobbar med papper så kan jag använda kniv, alltså skalpell, och skära bort lite grann yttersta lagret utav pappret så att det blir liksom, ja, det blir vitt förstås. För att pappret är ju i alla fall 300 grams papper och det är lite tjockare, så man kan skära bort en liten del av det och få tillbaka vitt papper. Det tycker jag kan vara lite spännande. Att man inte bara målar. Jag under 10-årsperiod så använde jag till exempel inte pensel, annat än när jag skulle droppa en droppe eller stänka på en målning. Annars så bara hällde jag tryck i färgpigmenten. Jag tryck i färg rakt på målningen. Om det var en akrylmålning eller akvarell så tryckte jag färgen rakt emot liksom. Nu då när jag har börjat med penna, både bläckpenna och blyerts, så har jag fått in lite utav tecknandet som jag också är väldigt så här, kär i. Ja, jag är faktiskt kär i de flesta tekniker. Det har du inte jobbat med tidigare? Jo, jag har faktiskt tecknat väldigt mycket och jag är utbildad formgivare på kläder och design och så, och mönster. Och där var det väldigt mycket tecknande. Så jag tecknade kanske för mycket ett tag. Så att när jag bestämde mig för att måla ordentligt då, och klev ett litet steg åt sidan så att säga. Jag jobbar inte med det som jag är utbildad till. Utan jag bestämde mig för att bli konstnär, som jag hade bestämt mig för betydligt tidigare. När jag var 5. Ja, jag har nog varit klar på att det är det jag ska jobba med hela tiden. Jag gjorde den där stora rundvandringen med att bli utbildad formgivare. 6 år, olika konstskolor och formgivningen då. Men sen blev det konsten i alla fall. Det här när du liksom stänker färgen, så är slumpen är viktig eller? Slumpen är jättekul att jobba med. Därför att samarbeta med någonting som är lite envist och gör precis som den känner. Färgpigmenterna flyter iväg ihop, gör nya färger, gör mönster. Det är alltså lite grann, de flesta kan bli totalt upprörda när det händer. Men jag känner att det är skitkul. Och en utmaning naturligtvis, för att det här att måla och vara bestämd och lägga färgen exakt där den ska vara och sådär, det har jag tappat liksom lusten för lite. Tillbaka i Karlstad, du var här för 2 år sedan på Galleri Bergman och du har även ställt upp på Galleri Bergman i Stockholm. Hur är det att vara tillbaka i Karlstad? Ja, det är jättekul. Jag har faktiskt längtat tillbaka hit. Jag var hit en liten sväng förra året på ett litet evenemang här.
Och det var jättetrevligt också. Jag längtade tillbaks hit naturligtvis. Så att jag har sett fram emot det. Känner att Karlstadborna är väldigt konstintresserade. Och det tycker jag är kul. Din konst tas emot bra eller? Ja. Jag tycker att det är rätt kul. För precis på en gång när vi öppnade här idag så kom det fram två stycken kvinnor och sa så här: jag blir ju jätteglad av det här på en gång. Och jag bara såhär, ja, okej, det funkar för mig. Så det känns bra. Jag har ju inte några politiska budskap och sånt för mig, utan jag känner ju liksom mera för kreativiteten kring form och färg och det här. Så att jag kan säga att jag har tagit bort alla de andra ingredienserna. Jag tycker jag får ut väldigt mycket av att jobba så med de här, med mönster och så. Klart att jag blir inspirerad av naturen. Det finns ju så himla mycket häftigt i naturen, och slumpen jobbar ju även i naturen. Plus att det kanske upprepar sig lite grann. Varje vår kommer de och de blommorna och de bladen. Man samlar blad, man samlar blommor, man fotograferar. Jag älskar ju liksom att se de här små grejerna överallt. Och sen så kanske inte direkt överför, utan det är någon sorts så här känsla inom mig som på något sätt, ja, det får blanda ihop sig på något vis. Och när jag jobbar med mina tekniker så kanske jag kan utmana då en form eller så till någonting som kan, ja, bilda då blomliknande, bladliknande eller djurliknande form. Det är inte medvetet alla gånger, utan det kan faktiskt vara så att jaha, där blev det ju ett fint blad. Och då får du vara kvar. Så gör jag ju. Fast ibland så tycker jag kanske att en del saker är för uppenbara. Till den här utställningen så har jag faktiskt, som jag sa förut, jobbat lite med flörten med det realistiska. Och det är det här tecknandet med bläck. Jag har inte tecknat med bläck förut. Jag har använt blyerts. Och jag använder blyertspenna, men jag använder också blyertspulver. Så att jag har gnidit in färgen med blyerts. Och det blev väldigt, väldigt häftigt och roligt också. Men nu tecknar jag alltså, och väldigt så här finlirigt. Och det vet inte om det är jag riktigt, men det är ett experiment. Och det känns som att det tas emot ganska bra faktiskt. Så att det är kul. Det är skoj att hitta på nya grejer. Så är det. Det är den kreativa biten som jag njuter av. Så att det fortsätter jag med.